Hej alla tittare och varmt välkomna till Kulturskolans digitala evenemang som vi i år har valt att kalla Vintergatan. Hoppas ni alla får en härlig konsertupplevelse med våra stjärnor framför era skärmar. Ring ut bekymren, sorgerna och knöden och ring in den frusna tiden återvarm. Ring ut i tystnadens, diktens gatuvärm. Men ring till estethjärtan, skapa glädjen. Thank you.
Alltså shit, vad ljus det här. Och trött jag är. Vad är klockan? Det måste vara mitt dagen. Varför är jag så trött? Va? Klockan 03:07? Det här är inte okej. Jag vill bara ringa till solen så att han fattar lite någon gång. Du solen, nu får du faktiskt ta och skärpa dig. Om du fortsätter med dagen ljus klockan 03:07 så får du faktiskt fixa det någon gång. För jag står inte ut. Om det är ljus så tror jag att klockan är typ 12 på dagen. Så nu får du faktiskt ta och skärpa dig. När jag knäpper med fingrarna, ja då ska det hända grejer. Hör du det? Nu får vi väl ta knäppa med fingrarna. Så får jag hoppas att han reagerar åtminstone. Så där ja, det blev genast mycket bättre. Det var en mörk, mörk natt. Det enda som lät var regnet som föll från himlen och blåsten som lät. Men plötsligt. Oj, det blev morgon. Det var coolt. I början var allting ljus. Men sedan kom dinosaurierna och åt upp ljuset. Sedan dess har allting varit mörkt och svart.
If all of the kings had their queens on the throne, we would pop champagne and raise a toast.